So it feels good. A lot of hard work and it's coming together. And Stockholm is sunny and beautiful today. Elitkonferensen Brilliant Minds är nu över och de tre stjärnspäckade dagarna avslutades med en fest vid slakthusområdet på lördagskvällen. Under den tredje dagen av konferensen kunde man skymta stjärnor som Joel Kinnaman, Gwyneth Paltrow, Naomi Campbell och John Kerry. Brilliant Minds startade på Grand Hotel under torsdagen och det stora huvudnumret då var USA:s tidigare president Barack Obama. So I will concede that I'm not the best dancer of the family. Sen dess har en rad programpunkter klarats av och det har bland annat handlat om miljö och entreprenörskap. I think the community that we've brought together from politics to leaders to founders to fashion icons and the joy in the room because all these people are connecting and finding new ways to make impact together. It's warming my heart. Det har varit ett stort hemlighetsmakeri kring konferensen och även ett stort säkerhetspådrag. Under kvällarna har det även hållits olika exklusiva fester. Bland annat har det rapporterats om uppträdanden av rapparen Offset och en överraskningsspelning med Robin. Flera av stjärnorna har också hängt på miljardären Barry Dillers lyxjakt som legat förtöjd vid Skeppsholmen.